Hi, Bash. Is that still? Oh, hi. Yeah, snatch you. What's going on, still? Estamos. Vad är det? Fyra tjej. Åtta mannar. Var det sålt den där, va? Ja. Åh nej, nu blev vi från color. Nu skiftes. Nu skiftes. Malle. Åh hej. Nu snart känns den där här. Okej. Vi går till Jordan. Jag får spela med Marsen och Peter Eiler. Okej, gå med dig Jordan. Vi är de bästa vänner. Peter, han tog en bäst spel i Eiler. Men, ja. Okej. Jag älskar spela med Marsen. Det är så cool. Han har sådana glöjka sig. Ja. PlayStation är halt och så är det en sån cool affär för hon. Okej, efter den? Nokia 8. Okej, jag har lite. Nej, men till en bra start. Hon har en god skärm, men det är cool här då. Men till en första telefon så öppnar den tillbaka. Jag har hört han nummer 4000 tjejer. Han köpte fisk det kom till följe. Okej. Okay. Ja. Förstår du det svaret, ja? Jo, men det får man nog i en 4. Okej. Okay. Till den utgas. Okej. Okay. Hon är rätt där. Man kan sända sms vid henne. Kan man inte, ja? Ja. Men är man färdig nu? Okej, bye. Bye.